Jag är bara 6-7 kilometer från Kebnekaise fjällstation. Allt går mycket bra. Jag stakar på. Klass 1-varning är det idag och imorgon. Så det ska kunna blåsa på rejält då, över 20 i byarna. Av och tur plogbilen kom. Började bli lite motigt. Snacka service, här är det inte så rök eller? Där har vi Kebnekaise fjällstation då. Och här viker vinterleden ner. In i skogen där, igenom den och sen ut i dalen. Ut i dalen där så kommer jag nog leta på en tältplats. Jag har ökat på lite och jag tror det ligger runt 10-15 kanske. Ganska säker på att jag håller på att bli sjuk. Det är ett bra sämsta ställe att bli sjuk på. Jag vaknade och fixade lite. De där spännarna på markpinnarna är inget bra alls. Den i örnan här hade ju släppt efter väldigt mycket. Och det gjorde att allt det här började säcka, fladdra. Snödukarna, snökjolarna spreds loss. Och det drev in en massa snö. Halvkaos då. Nej, inget bra alls där. Nu har alla snökjolar släppt igen. Klockan är 9:30 nu. Och jag har rivit allting och ska ge mig iväg då. Det är lite nytt med det här tältet och så. Jag lyckas rulla ihop det ganska bra då. Och jag håller på och kommer underfund med hur jag ska packa det då. Nu har spaden högst upp. Precis under där är tälter och tältpinnar och skidan. Alltså den som jag har som mothåll mot snön för mittstången. Liggunderlag, cellplast, dunkläder. Nu är det bara 3 kilometer kvar och mest nerför då. Det har blåst något kopiöst ett tag. Säkert en timme då. Så jag fick käka mitt i det där. Men man är livrädd att tappa bort bryllar. Men det funkade. Känner mig hängig. Se vad det blir av där. Sticker de fram sängstugorna. Lång nedförsbacke så är jag framme. Förbaskat stabila ut för de här. Åsnesvansen. Jag har bara haft 3 olika turskidor. Här är de helt klart bästa. Väldigt tryggt att åka ut för med dem. Inga problem att ploga heller. Sen det blir lite brant där. Här blir det nog lite kvar. Det är ganska hårt här. Funkar bra. Långt upp. Riktigt stabila för att vara turskidor. Stugan hade öppnat till och med. Så jag kvartar in i en stuga nu då. Nu ska jag kolla på tältet. Och det som hände var att det blåste. Speciellt den där jättebyvinden. Och att de åkte så här. Och jag kan ju dra med handkraft. Men drar jag in här
Så det är omöjligt. Den här låser ju den genom att trycka sig emot. Så det är jag som har gjort fel. Så det är bara att knyta upp den. Och så göra en uggla här istället. På allihopa då. Ja, så här ser det ut idag. En helt magisk dag. Helt tyst. Börjar klarna upp, solen tittar fram. Och jag bor i stugan och är sjuk. Kommer inte kunna åka idag. Jag måste lyssna på kroppen då. Kan inte käka tabletter och bara köra. Nu äntligen vi är hemma av. Så otroligt härligt. Jag vet inte 100 men ja, bra mycket bättre. Få upp friskna till på fjällen nu. I tältet. Underbart! Så härligt att komma iväg. Det är bra tungt att vara instängd i en stuga sådär. Woohoo! Allt går jättefint. Det kommer 5 kilometer. Jag har väl inte följt krysserna men åkte jag tyckte var det bäst. Och nu tänker jag ner och pröva vattendraget där nere då. Bara här är värt att åka på tur i fjällen för just det här. Att när jag varit på Kalfjäll ett tag så kommer jag dyka ner lite under trädgränsen. Det är bra mäktigt. Fåglar kan börja kvittra och nej, det är liksom värsta miljöombyte. Såna kontraster. Knappt 1 kilometer till Katymjaru-stugorna. Så jag kommer skida dit med stuga i natt med. Så försöker köra skida lite nu, vila mycket då. Så jag fortsätter återhämta. Det har gått riktigt bra idag. Jag känner mig bra stark ändå. Det är hur fint som helst. Så det här får man använda. Det är inte sånt säkerhetsrum som man inte får vara i om det inte är nöd. Lär man fylla på med ved om man använder det. Där har vi vedbom. Ja, gud så fint. Långt mycket mysigare än singelstugan. Underbar morgon. Idag ska jag liksom över 2 fjäll kan man säga då. Och ner i 2 skogar. Först är Teusörstugorna, tror jag de heter. Och sen är mitt målvakt var det. Men det är ju drygt 2 mil dit. 2,5 kanske. Och i morse när jag vaknade kände jag mig fortfarande hängig och dålig. Men det är ju värst på morgonen. Men ja, jag får ju köra så gott det går då. Planen är att ta mig dit. Sen faktiskt göra en liten konstig sak. Och det är skida på landsväg. Bara för att komma till Sorvadammen då. Ta mig in i Sarek där. Det är den närmaste vägen till Sarek här. Från början var det tänkt att åka till Ritsen. Och över där och så vidare in i Sarek den vägen. Men så dagarna har gått nu när jag lägger varit sjuk. Så gick det åt en halvdag i alla fall.
med tågstrulorna. Vi får göra det bästa av det. Så in vid Sorva är planen. Får vi se hur jag mår och hur det funkar. Ja, det var kämpigt med korta stigudar. Jag kommer byta till långa nu. Och så har jag öppnat upp alla ventilationsdragkedjor. Då blir det enklare. Ibland lönar det så att byta. Och det var för tufft för de här. Men de klarar mycket de kortare. Men nu blir det helt långa. Får jag en känsla faktiskt. Det kan ju bli att man får VM med dem. Men chansen, eller risken, minskar ju ganska mycket. Han känner mig lite bra ändå tycker jag. Det här blir ett gudomligt fäste. Man kan vara bra innanför jackan. Nu är det inte så kallt då, men jag hade det på slutet nu. Det kanske är 10 minus. Och har de innanför jackan lite. Så att det blir bättre med limmer då. Så inte limmer helt fryst när man ska dit med dem. Nu snackar vi grepp. Nödsändaren har jag alltid innanför jackan. Och den sänder igenom jackan. Den är spesad för minus 20 tror jag. Här är det då minus 30 då, så de har ju ingen garanti att det funkar längre, men det är klart, det tror jag verkligen det gör. Men däremot så går ju batterierna åt väldigt mycket snabbare då. Får ju ladda den lite då och då ändå, som det är då. Skalställare, och det är klättermusens, det är också en hel video om. Och styrkorna, det är ju absolut huvan då. Den är helt suverän, den är ju stel. Behöver jag inte hålla på att täcka ansiktet med halsdukar och grejer som fryser till isen. Så den är guld värd, det är det bästa då. Och sen är det här då otroligt bra, alla ventilationer då. Ska jag gå på toa då, så drar man bara ner här. Slipper man ta sig byxorna. Det tänkte jag väl att det var väl bra när jag köpte dem, men jag visste nog inte hur bra. För gör man tvåan och det blåser en 20, då är det så underbart. Så det är guld värt. Och sen när man stänger åt alla dragkedjor och allting då, det känns ju som man sitter i en stretchvagn när man skidar liksom i storm. Den kommer ju inte åt den, man är ju så skyddad. Kan man vara i sin egen värld där. Hörlurar i och köra någon schysst musik och rida ut stormen. Nej, nu blir det vidare uppåt. Och efter backe så kommer lång raksträcka va. Nu är den gjord. Ner från skogen kommer jag då. Långa, fantastiska grepp. Jag har inte behövt väga en gång upp för den här backen, hur brant den var då. Men det är ju dåligt vid framåt. Nu ska jag ner en 300-400 höjdmeter. Det kommer vara väldigt brant då. Sen ska jag upp igen 400 höjdmeter. Så det är riktigt tungt pass. Störtkrukan på ifall man får in i något träd eller något. Och skidglasögonen på såklart. Allting packat och så jag surrar fast det då. Så skidorna och stavarna är fastspända på. Skaklarna är vikt över. Så kommer jag sitta mitt på pulkan. Och en fot på varje sida. Så kommer jag kunna styra med fötterna och bromsa med fötterna. Och i början här ser det ju väldigt lugnt ut. Jag tror sen det kommer rusa på. Och den här skylten är inte supervanlig. Yeehoo!
Hallan var ju sakta in och kolla vad som döljer sig. Verkligen hoppas att det här är den värsta. Jag kommer rätt in i stugbyn och farande med pulkan in i storstugan. Ja, här blir det lunch i alla fall. Här var en härlig färd. Här är som sagt aldrig varit. Jag ser fått nödutrymme. Hjälptelefon och sånt här är väldigt bra att veta. Hundar. Gissa på att det är nödutrymme. Säkerhetsrum. Jajamän. Här är nödutrymme. Rejält också. Gäller det inte att vara hundallergiker? Ja, kan man se höjddata. Till vakten var det. Oj! Det var en topp där. Där är jag nu då. Därifrån kom jag. Så den här stigningen var ju... Där var det ju lite brant. Och på slutet där när man kom upp på fjället. Men här så är det ju väldigt mycket värre. Ifrån strax över 450 då, till toppen är strax över 900. Så det är en 450 höjdmeter då. Men när jag nått dit kan jag ju vara lycklig, för då är det verkligen nerför. Och det här kommer ju inte gå att sitta på pulkan på något sätt. Så det här blir en riktigt tung bit alltså. Klockan är ju 1:30 nu. Solen går ner om 3 timmar. Får se, jag ska käka och greja. Och så får jag se hur långt jag kommer då. Kommer jag få tälta här någonstans då. Ja, superfint. Ja, hej då stugan. Nu bär det av då. Så här precis börjar. Jag måste byta, sätta på långa stigar där igen. Nere i vattnet då. Men, ni är uppmärkt. Kryss här var också. 600 meter är jag uppe på nu då. Så jag har gjort 150-200 höjdmeter och 300 kvar. Så det går verkligen framåt. Nej, riktigt härligt faktiskt. Inte alls så svårt som jag trodde. Snart 700 höjdmeter. Och nu börjar Kalfjället komma. Så jag är mycket nöjd. Det är ju faktiskt en ren vinterled här. Min karta är inte bara en sommarled. Det har ju varit vinterled från början. Här kommer ju sommarleden. Då går de väl ihop ett här. Lägger ut cellplast i mitten här bara. Kommer till gräva ur den. Stenhård snö här då. Verkligen blocksnö. Pulkan här med lite grejer. Maten ligger i pulkan. Så det är ganska lätt att komma åt. Kommer jag ställa upp köket där då. Snöblock. 3 liter vatten säkert. Och så sovsäcken ytterst. Huvudändan här uppe då vid dörren. Den skulle vara där nere, men jag slog upp på en lutande plats. Och där är lite allt möjligt väskan då. Så testar så här för att se.
Känns ju bra rymligt just nu här inne i absiden faktiskt. Där, nu är rivit tältet. Sovsystem, tält, packat på pulkan. Där är mina skalkläder. På mig har jag ju dunkläder nu. Dunskorna, Rabbit Expedition, som jag har klivit omkring i hela morgon då, ute i snö och allting. De är inte blöta alls då. Det är mycket tack vare att så har jag dubbelt liggunderlag som innesuler. Det gör ju att min värme från fötterna går inte igenom och smälter snön. Det är helt torrt här. Ändå har jag gått omkring i de här ganska länge och rivit hela tältet. Och det är ju 10 minus kanske, eller 5 minus. Inget speciellt kallt. Funkar ypperligt. Och är det 15 minus, ja då funkar det ju ännu bättre. Så. Det är riktigt varmt klädda. Då är jag på det här liggunderlaget och byter om. Och sen spänner jag på liggunderlag och dunkläder där uppe på. Och idag kommer jag spänna på klätterrep, stegen uppe på isixa. Och det är fallat. Alltså på kartan är det sjukt brant ner till Vaktevaror. Så det kan bli att jag får 4 och grejer. Får se. Eller om man kan sitta och åka på pulkan. Jag tvivlar på det, men man vet aldrig. Hur som haver så är det sjukt vackert väder. Otroligt vackert. Vilken härlig dag. Där nerifrån jag kom till och med. Där uppifrån på andra sidan. Så jag har tagit mig bra långt. Gjort väldigt mycket stigning. Fortsätter i stigning då. Här är ju tydligt att luften rullade ner förut. Kan ge mig skjutsingen på skidor. Och ner dit så är det säkert 5 minus till. Kallare i alla fall. Men här är det bara 6-7 minus. Väldigt fin dag. Nu ska jag ner i den här ravinen. Och så upp igen. Så typ 2,5 kilometer kvar kanske tills det vänder. Då kommer det börja gå neråt nästan hela tiden. Brantar och brantar och brantar. Tills man ramlar ner. Det är högst uppe på krönet. Nu byter jag till korta stighudar. Blir det nerför då. Det är så markeringarna börjar försvinna. Snöyran då. Jag riktigt älskar de här kontrasterna som blir i fjäll. Från stormigt kalfjäll till tyst och lugn fridfull skog. Det är riktigt nytt. Där med tärskap har vi Sarek. Dit jag ska. Nu är
Det är alldeles för brant. Sen åker allt på pulkan igen då. Går bra mycket nerför. Ska vi se om jag klarar det bra genom att sitta på pulkan. Eller om jag får fira bitvis eller hoppa av och bara leda ner den för korta branter. Jäklar vad djupt det var. Där är den. Vågar man brassa på lite. Fast kör ni? Här, lite berget. Jag hoppas han stannar då. Whoops! Och det gick inte att springa efter dem heller. Tungt att åka neråt också. Oj, husvagnar. Det var ju skönt, då finns det ju bilväg ner härifrån. Annars hade de väl aldrig fått upp dem där. Jo. Alltså helt sjukt. Jag kommer ner nu och det här är 5 minuter. Då kommer bussen som går förbi Sorvadammen. Så det är bara att packa och hoppa in i den, slippa man åka landsväg. Underbart! Helt otroligt. Här är Sorvadammen då. In mellan grindarna och så över här. Och fick höra på bussen att det ska bli storm nu då. Skillnad mot sist jag åkte Sorvadammen, då var det väldigt mycket snö här, djup snö då. Så här bodde ju gott. Sorvaskogen. Det var skönt om det var inte så superdjup snö där. Nej, nu har jag precis fått upp det här då. Och det har blåst 15-20 och då var det nästan omöjligt att få upp det. Så jag får nog tänka om jag vågar ge mig in i Sarek med det här överhuvudtaget. Nu står det ju, men absolut inte perfekt pitchat heller. Det svåra är att resa det utan att dra upp markpinnar eller så orkar man inte. Nu viner det där ute. Det har blåst riktigt kraftigt, upp till 20 sekundmeter. Och det blåste som mest när jag reste tältet. Och där har vi Ultamids. Timmersand.